Så där, då ska jag ange den lösningen som uppfyller villko villkoren då att y av 0 är lika med 1 och y av 2 är lika med 11. Och här så behöver jag bara lösningen till den här diffekvationen. Och så sätter jag in då y, eh, y är lika med 1 här då och x lika med 0 i den här lösningen. Så får jag 1 är lika med, jag får 0 genom 2. 0 upphöjt till 3 är ju 0. Så sen då minus. 0 i kvadrat är också 0. Och så sen plus. Här har jag då C gånger 0. Det blir 0 Så plus D här. Så allt jag får är att D måste vara en etta. Så då kan jag ju då använda den sen för att lösa den där. Då får jag att när x är 2 så är y11. Alltså 11 är lika med 2 upphöjt till 3 delat med 2 minus 2 i kvadrat plus C gånger 2 C gånger 2 plus D som är 1. Sådär. Och Då får jag att 11 är lika med 2 upphöjt till 3 genom 2. Det är 4 minus 4 plus 2C plus 1. Den och den tar ut varandra. Jag subtraherar med 1 på båda sidor. Så får jag 10 är lika med 2C. Delar med 2 på båda sidor. så får jag 5 är lika med C. Så då har bestämt C och jag har bestämt D. Då kan jag skriva funktionen då, Svar. Jag får då att Y är lika med X upphöjt till 3. Delat med 2 minus x i kvadrat. Sedan var ju c 5, så då blir det plus 5x. Och det var 1, så då blir det plus 1 där. Så.